Vi kan lite leka varandra. Jag tycker att Viktor är lite kär i dig. Vilken Viktor? Viktor som, men inte din Viktor, Jordans kompis Viktor. Tycker du han är lite kär i mig? Ja. Nej. Jo. Nej, det tror jag inte. Jo, du. Han pratar mycket om dig. Mm. Hörde inte det om bilen? Nej, vadå? Han sa susi, susi. Inte behöver man vara kär i någon för det. Jo, du. Han var nog det. Så, vilken tur jag har. Fint. Mm. Är du kär i någon tjej? Jag vet inte. Du har sagt det! Ja, vem är kär i då? Det är det är tjejnamn. Ja, den är en tjej. Är det konstigt? Brukar vi pussla? Ja.